Piano, det vackra som kan komma från en stor låda. Och så enkelt det är att få musik från det. Vem som helst kan skapa det på sitt eget sätt. Bara med hjälp av några lätta rörelser så att det kommer musik. Jag var 10 år då jag gick i musikskolan och hade pianolektioner. Pianoläraren var lite halvfinsk så jag förstod inte allting. Men jag fick i mig grunden om piano och noter. Jag spelade i 1,5 år men slutade. Jag tröttnade helt enkelt på allt teoriprat. Vad behövde man det till? Det gick några år och jag hade knappt rört ett piano. Men så hittade jag ett gammalt elpiano hos farmor och farfar. Och jag tog hem det och försökte spela lite och märkte att grunderna satt kvar. Så med ivern i mig tog jag fram min dator och öppnade YouTube och sökte fram några videor som visade hur man spelade låtar som jag lyssnade på då. Det var otroligt enkelt. På en kväll hade jag lärt mig ungefär 5 låtar. Och så höll det på. Jag var fast. Det var ju så underbart att få producera det man älskar själv. Nu spelar jag på ett riktigt piano och söker fram låtar och lyssnar och lär mig spela på egen hand. Och fortfarande undrar jag vad man behöver teorin till. Det finns säkert bra förklaringar, men jag nöjer mig med den kunskap jag har nu och tycker det är underbart att det är så enkelt. Jag är inte den person som gärna uppträder med pianospelandet. Jag sitter hellre hemma och kopplar bort allt och alla genom att spela det fina instrumentet piano.